Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Alltså. Förlåt för att det inte blev en video igår. Det skulle ju blivit det, men ja, jag har en anledning också varför. Jag är sjuk och jag har inte orkat göra en hel video för att underhålla er. Så jag har inte gjort någon video den här fredagen. Men det kommer en nästa fredag. Och kanske en liten video på torsdagen i sådana fall, men det är bara en specialvideo. Men det, jag får ju i sådana fall berätta det i den videon. Men jag tänkte bara säga att jag har inte gjort någon video för att jag är sjuk. Ja, hejdå.